Ser ni någonting? Någon skillnad eller? Ser ni någon skillnad? Jajamän, det tror jag nog faktiskt att ni ser. Åh, det är så himla roligt att ha fått nytt och fräscht hår igen. Och jag älskar det. Alltså, oh my god. Du skulle bara höra hur den där personen pratar med den andra personen på salongen. Alltså jag fattar ingenting. Och jag var tvungen att fixa naglarna. Men jag ena nageln hade gått av och det gjorde så ont. Alltså det gjorde jätteont. Kolla på min nagel här. Kolla. Kolla. Den är helt av. Men jag tror faktiskt att vi är framme nu, Jumi. Två. Äntligen. Min alldeles egna t-shirt. På pandai.se. Alltså jag tror faktiskt att vi är framme nu. Det här är nog stället vi ska till. Hej och välkomna! Hej! Jag och min tvilling har äntligen träffats igen. För att vi ska ha en liten härlig... Eller härlig... Vi ska gå på spökjakt! Jajamän! I Brookhaven dessutom! Woo! Så här är det. Jum och jag, vi har ju sett det här ödsliga huset väldigt länge. Som har funnits i Brookhaven sedan deras Halloween-uppdateringarna. Och vi ska kolla, är det här huset verkligen hemsökt eller är det inte det? Det finns bara en sak att ta reda på det och det är att klinga på och gå in här. Kom nu Jumi, var inte så himla rädd nu. Hon blev helt tyst nu. Hon pratade hur mycket som helst i bilen och nu vill hon inte säga ett dugg. Ja, jag undrar vad det betyder. Så, det finns i alla fall en tv i vardagsrummet som du kan titta på massa olika tv-kanaler. Vi kan väl ha på en, det ser lite trevligt ut. Jumi, ska du inte gå in då? Du blir inte rädd. Jag är inte rädd för någonting. Jag springer upp, ja. Jag springer upp. Okej, nej då. Vad händer? Vad händer egentligen? Jag lovar, hon är säkert super rädd. Spökena, kom fram! Spökena! Vad är det här för någonting? Det är lite mörkt måste jag säga. Vad händer? Kan man tända? Oh, okej. Okay. Okej, det där var inte så bra. Jumi ser väl ingenting där uppe. Antingen, alltså vi måste ändra belysningen här. Vi måste ändra belysningen lite. Kan man... Vad händer om vi tar rosa färg istället? Eller kan vi inte ändra de här lamporna? Jo, det borde vi ju kunna göra. Ja, det finns inte så mycket vi kan göra åt saken. Det är ljust ute i alla fall. Men inne i huset är det becksvart måste jag säga. Ska vi kolla om Jumi mår bra här uppe? Varför står det där helt beck? Nej, trodde du att det var ett monster eller? Det är inget monster, Jumi, jag lovar. Om du kollar, det är bara en hög med kartonger. Den lurar med dig allt. Åh, det här var ju mycket bättre att kunna kika omkring i. Har det varit ett gammalt fängelse här, eller? Det känns som att det är någon sån här fängelsecell som har varit... Åh, vad läskigt. Åh, det är så läskigt. Det är en stol som har vält här. Det är så läskigt. Vänta här nu. Är det en bok? Ska vi öppna upp och kolla den? Jumi. Jag hittade en bok från förr i tiden. Ska vi kolla vad det står i den här då? Det verkar stå en massa gamla årtal. Står det ett årtal som... 1815. Är det här huset så gammalt? Ja, det verkar som att det är så gammalt. Jag antar det. Okej, vad står det då? Va? Är det sant? Det står i boken nämligen, Jumi, att det finns en skatt gömd här. Vi måste hitta skatten. Woho! Ja, skatter. Kan det finnas här inne? Hallå? Ingenting där. Här inne då? Här ser det ju också ut som att det är någon typ av fängelse. Hallå, är det någon hemma? Spökena? På tal om spöken. Jag tror Jumi är helt försvunnen. Jumi? Är du här inne?
Yumi? Hallå? Hallå? Nej men gud! Vad rädd jag blev! Var kom du ifrån? Uppifrån taket eller? Alltså jag hittade en lönngång. Kom och kolla. Vadå lönngång? Vadå? Här? Ja men spring närmast väggen så får du se. Okej. Okay. Vadå? Ska... Oh! Man ser inte den. Det är en lönngång här uppe. Wow! Tänk om det här är för fortsättningen till skatten. What? Och jag kom in till andra rummet. Är det en skatt här inne? Tänk om skatten är här inne. Hallå? Ingenting här. Men det här var väldigt intressant. Hörde du det där? Hörde du vadå? Jag hörde ingenting. Nej, jag hörde ingenting. Alltså, det skämtar! Nej, eller vad menar du? Att, vad skulle jag ha hört? Alltså, det där skriket. Du måste ju ha hört det. Mm, jag kan medge att jag hörde det faktiskt. Det börjar bli lite läskigt. Är det för att vi kommer närmare skatten kanske? Som gör att vi... Vänta! Är det en lönngång till? Ja, det är det. Jag lovar, de vill inte se, spökena vill inte se att vi hittar skatten. Det här badrummet ser inte ut att bli använt på väldigt, väldigt länge. Jimmy, kom fort! Va? Sa du någonting? Tror du att det är här skatten ligger? Okej, vänta, jag ska bara hitta någonting och försöka spränga upp den här. Vad är det man spränger med? Jag är inte så van med såna här saker. Jag är inte så himla kriminell utav mig. Vi ska se, är det den här man sätter dit? Kanske? Okej, spring för livet! Vilken smäll! Och där är pengarna också. Hur får vi tag på det? Jo, men var inte så rädd nu. Stå inte där och göm dig. Nu ska vi ta pengarna och sticka. Snyggt, kära kompanjon. Nu sticker vi. Ja, nu sticker vi ner till bilen igen. Vi har så mycket pengar. Jag visste minsann att den här lappen som låg i farmors lilla dagbok var sann. Att det fanns en skatt här inne. Nu drar vi hem och njuter av våran fångst. Om ni inte aktar er så slår Yumi och Yumi till i kanske ert hus och snor era pengar i Brookhaven. Vill ni se när jag träffar min tvilling för första gången i den här videon så får ni faktiskt ta och klicka på den videon. Gör det! Klicka här! Och om du har sett den videon, klicka en gång till och kolla på den en gång till. Ha det bra nu, hejdå! Ni har väl inte missat att lyssna på årets hetaste Halloween-låt? Finns på Spotify och YouTube.